Man vet ju om att det här med humlor och bin minskar. Och det finns ju många orsaker, men vi måste på något sätt försöka hjälpa till så gott det går. Det bästa sättet att hjälpa till det är just att lämna blomställningar så långt det går. För då ska någonting vara levet då. Väldigt många är ju irriterade över att vi inte har slagit i det här för tiden. Men de som inte gillar det får faktiskt finna sig i det. Vi har alla på, som har vill att de lämnar en liten blomsteräng på stället. Det gör ganska mycket för insektslivet. Jag vill ju att även framtida barn ska kunna få en jordgubbe till klassen. Eller man vill gärna ha gjort en sylt i pannkakorna i framtiden också. Och det är sådana saker som vi kommer att upptäcka försvinner, insekterna försvinner.